Sista lilla avsnittet i kapitlet och i hela kursen faktiskt också handlar om regressionsanalys. Och då är det så att våra modeller som vi har med räta linjer och sådär, de stämmer kanske inte överens med verkligheten riktigt. Det är sällan att det är så exakt som det är i våra böcker. Och då kommer det här med regressionsanalys in. Och vi ska hålla på med någonting som heter linjär regression. Och det då går då ut på att man ska kunna bestämma linjens ekvation. Det höll vi på i början av den här kursen. Y lika med kx plus m. Räta linjer. Om vi har olika observationer så ska vi kunna bestämma den här räta linjen. Till exempel så här att man har hittat en massa observationer så där som går så. Och då kommer vi ihåg från förra att det här är ju positiv korrelation. Den är på väg uppåt. Men det går inte att dra en rak linje genom alla punkter som vi är van vid, utan man ser en tendens att det går uppåt. Och då vill man kunna hitta ekvationen för den här linjen. För det finns en matematisk formel för att göra det. Och det ska vi inte göra för hand, utan det ska vi använda. Man kan använda räknare eller något program. Och vi ska använda en app som heter GeoGebra som jag pratade om i förra lilla filmen. Så vi ska ta en uppgift från boken som jag ska visa hur man kan göra. Man har mätt lufttryck och man vet att det förändras beroende på hur högt över havet man är. Och så ska vi undersöka vilket samband som finns. Han har gjort några tester, den här Anders, och kollat, ja, men när man är 42 meter över havet då är lufttrycket 1008 och så vidare och så vidare. Och gjort en tabell av det. Så vi ska svara på tre stycken frågor. Vi ska beskriva sambandet mellan lufttryck och höjden över havet med ord. Det ska vi göra direkt. Sen B och C måste vi ha hjälp med. För vi ska bestämma med hjälp av räknaren, säger de här. Vi ska göra med GeoGebra. För att räta linjen som beskriver det här sambandet. Och så ska vi veta vilket lufttrycket är vid havsytan. För det kan vi inte se här. Men A. Beskriv sambandet med ord. Och det är ju att han börjar ganska lågt och så går han högre. Ja. Ju högre upp, desto vad då? Vad händer med lufttrycket då? Det börjar på 1008 och så går det neråt, neråt, neråt. Ja, då blir det lägre. Desto lägre. Desto lägre lufttryck. Och man kan ju kalla det för negativ korrelation då. För nu tänker vi oss så att det där är x och det där är y. Och nu skriver jag rätt den här gången. Så ju högre upp man kommer, desto lägre är lufttrycket. Det kan vi se genom tabellen bara. Nu går vi vidare. GeoGebra. Eller hur man uttalar det. Ni går in på App Store. Söker efter GeoGebra. Då kommer det bara komma upp igen. Ladda ner den. Kommer det se ut så här för er. Det finns lite olika funktioner. Ni ska använda det här inmatningsfältet här nere. Trycker ni där i inmatningsfältet så kommer det här att komma upp. Och då skriver ni in de här värdena. Precis som en koordinat. En punkt. X. Och Y. Så det första var att 42 meter upp. Då var lufttrycket 1008. Här måste man använda parenteser. Använder de ändra där eller där. Eller om ni har tangentbord. Tryck enter. Eller retur. Och så gör ni så med alla. Då kommer det se ut så här. Att ni får punkter. De här fem punkterna. Som man kallar för A, B, C, D och E. Och så kan man ju fundera. De syns ju inte. Nej, och det beror ju på att det här går ju bara till 6. Och det där går bara till 10. Och det här är ju höga tal allihop. Så det ni gör då, det är att ni tar tag på skärmen. Och drar med handen. Så ni drar ihop så att, och då kommer ni märka att det ändras de här siffrorna, att det blir högre och högre siffror om ni använder händerna och drar. Så då drar vi så långt så att vi kommer så där. Då ser vi punkterna här uppe.
Men det är svårt att säga vad den här har för rät linje och ekvationen för linjen är. Då ska vi trycka på inmatningsfältet igen. Och så ska vi kommer upp det här. Och då ska ni skriva in regression lin. Och så skriver ni a, b, c, d, e. Och ni ska använda de här tangenterna nu. Inte de här parenteserna utan de här fyrkantsparenteserna. För a, b, c, d och e, det kallar de ju de där punkterna. Så skriv regression lin, ett ord, stor bokstav på l. Den där krokiga parentesen, fyrkantiga, a, b, c, d och slut så. Och enter. Eller retur. Då kommer det se ut så här. Då ritar den upp den här linjen. Och inte bara att den ritar upp den. Den skriver ju också ekvationen för linjen. Så y är lika med minus 0,12x plus 1013,22. Så det är inte så exakta tal som vi är van med. Ja. Då är frågan. När vi har gjort det här kan vi nu svara på de här frågorna. B. Bestäm med hjälp av att räkna den ekvationen för den räta linjen som beskriver. Ja. Det hade vi. Y är lika med minus 0,12x plus 1000. Nej, inte 13. Inte 22 utan 13,22. Där kan man avrunda om man vill. Så där är vi ekvationen för linjen. Och på C, vilket är lufttrycket vid havsytan? Lufttrycket vid havsytan, det är ju M. Det är ju där den skär y-axeln. Och det ser vi ju även här. Det är alltså 1013. Ja, vi avrundar det till det. Och så vill vi väl ha någon enhet på det där. Vi kollar. Hektopascal. P